Hej och välkommen till dig som har hittat till min nya kanal här. Idag tänkte jag göra en speedbuild på ett växthus som är ett växthus i Sims 4. Det är inte så speciellt eller svårt att göra ett växthus egentligen. Det är väl ändå att man gör glastak och sätter dit glas på väggarna och gör som en sån där liten öppning, eller man kan ju göra stängda dörrar om man vill också liksom. Det brukar variera lite. Men jag brukar egentligen ta vita som det där fönster på sidan, men egentligen så matchar inte det så mycket i och med att taket, alltså ramarna på taket eller om man ska säga, de är liksom svarta eller gråa, så det skär sig lite nästan. Så jag provade att ta svarta liksom karmar till fönstren den här gången. Ni ser här, det är lite svårt att välja mellan vilket bord jag vill ha, men till slut blir det här. Jag tycker det passar väldigt bra in i liksom ett växthus känslan. Jag tycker det, ofta när man bygger i Sims tycker jag det är väldigt viktigt att liksom ha att man, vad ska man säga, använder det här verktyget och måla på marken. Eller ja. Jag tycker det gör ganska mycket liksom. Så det kan jag verkligen rekommendera. Och jag älskar att använda alltså alla de här blommorna i olika färger. Alltså jag tycker det är så fint. Så jag är lite såhär, ja men annars liksom brukar jag göra ganska så mysiga, lite småstökiga hus med mycket blommor och planteringar och som är lite messy. Det är nog mina favoritbyggen. Men jag tänker börja lite smått här med ett växthus liksom. Min första video. Som ni ser blir det ganska mycket blommor. Och sådär. Och det ser ganska, ja, det ser lite skumt ut i början. Men jag lovar det kommer bli bättre. Jag lägger till lite mer så detaljer sådär. Det blir lite fläckigt där golvet. Och om ni vill veta så, om man vill ta bort det här i rutnätet så trycker man på G. Det visste inte jag förut. Men det har jag fan på nu. Eller det lärde jag mig. Så jag tycker det är väldigt viktigt med detaljer också. Om någon vet hur man gör så här så att det blir, eller det finns sån där röd grej man kan ha för att liksom sätta föremål på grejer. Alltså det finns sån, jag vet inte, det finns någon sån röd grej. Om någon vet vem eller vad, hur man får tag på en sån, så kan ni skriva i kommentarsfältet. Det skulle uppskattas, men jag älskar den där kranen, eller den där vattenslangen. Den använder jag till alla mina byggnader. Jag tycker den sätter en väldigt fin detalj. Jag önskar faktiskt att det fanns mer så här, grejer man kunde sätta på väggen, eller att det kom med typ nya uppdateringar och grejer man kan sätta så här på väggen, som ja, med vattenslangen och saker, för det blir lätt liksom tomt, och det finns ju tavlor och sådär, men jag tycker det är snyggare med att ha lite alltså grejer som ja men att ha på väggen helt enkelt. Blommor eller hyllor och vattenslang och alltså sådär. Men ja, anledningen till att jag är så litet bygget, jag har inte så mycket plats på min dator här, så jag kunde inte prova typ två gånger innan då liksom filma och göra en alltså lite större, lite finare byggen som är så här, med ett litet gulligt tiny house och sådär. Men det är så krångligt med min dator så det gick inte riktigt. Så det här blev det nu. Men när jag skaffar en hårddisk, jag ska faktiskt skaffa en hårddisk. Och när den blir, eller när jag skaffar den, så kanske det blir bättre, för att jag föra över alla bilder och skit till den istället. Ja, jag gör en liten så här. En liten lounge, en liten sitthörna kan man säga. Jag kände att jag ville liksom inte bara ha ett växthus utan fylla ut tomten lite mera. Så att det blev lite mer hemtrevligt och så. Man skulle väl säkert kunna göra jättemycket mer, men det var det jag kom på i nuläget. Jag tycker det blev ganska gulligt faktiskt. Och ja, men det här med att måla på gräset, det tycker jag är otroligt bra, så det är verkligen rekommenderat. Så, nu är jag klar här och nu kan ni se hur det blev.
Och så laddar jag ner det. Tack så mycket och fortsätt gärna titta. Hejdå!